Det började väl 1980 ungefär. När man fick in en såg som var lite konstig och den kunde man inte slänga. Då sparade man den och sen var det en till och sen var det en till. Och sen plötsligt upptäckte man att ja, men de är ju lagom stora för att samla på. Och där var det igång. Hur många motorsågar har du? Det är en bit över, det som står här inne är en bit över 250 sågar. Hallå, hallå! Hallå, hallå! Hur är läget? Jo, det är bra. Allt är bra ska jag säga. Jag försöker i alla fall. Hörru, nu är vi på ett konstigt ställe. Tycker du det? Ja. Du får väl titta vad det är för udda samling. Det är lite av varje. Ja, jag brukar ju besöka folk där allt är på hjul, mer eller mindre. Men det här är ju mer kedja, kan vi säga då. Det som är på hjul och du kommer att få se, det är ju cyklar, motorcyklar, mopeder och sen motorsågar. Som är väl det mesta. Och det är klart att hjul och hjul, det finns hjul på en motorsåg också. Det borde man tolka. Vad är det här för någonting? Det är en tandem som man kan åka 4 stycken på. Och den är tillverkad av Örebro kommun en gång i tiden. Men just nu har jag inte fått någon att åka med mig. Så jag får åka själv just nu. Jag försöker väl att få tag i någon. Ser farlig ut om jag ska säga så. Ja, det gäller att få med rätt folk när man åker. Men har de använt den här då? Ja då, den används. Jag vet att mycket kommunfolk har gjort kampanjer och varit ute och åker på den här. Den hittade jag av en kille som tog vara på den här när de började slänga och cyklar. Och då köpte jag den av honom. Kan inte vara så jättebra randradio på den här. Ja, men så han styr ju själv. Om du visste hur många gånger jag har flyttat den här. Men vad är det här för cykel då? Nu kom vi till en vanlig tandem som man åker 2 på. Och det är en monarkcykel tillverkad i Uppsala. Och den tillverkades utan motor, men jag har satt dit en motor på. En Örebro-motor som heter Kuli. Den köpte jag av en kompis för kanske 10 år sedan. Som vi kallar för, han heter Kent Ivarsson och vi kallar han för Kuli-Kent. Jag räknar med att den är tillverkad 1940, ja, början av 50. Det var väldigt populärt med tandem då och man åkte på semester runt i Sverige och tog med sig packning och tälta. Ja, den här är mer normal att åka på mot den andra. Det här är en Rex Clubmaster ifrån 1961. Motorn är en Willers 2-växlad. Det är inte vanligt att det är det. Rex har bytt motorer mycket med Victoria och Sax och fler till. Så att säga. Så det, växelpedalen och bromspedalen sitter på fel sida. Jaha du. Håller man på och åker olika mopeder får man verkligen tänka så man inte trycker ner växelpedalen och tror att det bromsar. Ja, det gör det i och för sig. Ja, men det blir inte samma resultat, det kan jag ju säga. Det. Nej, så att nej, han går bra. Han går riktigt bra. Så att det är uppskattad, måste jag säga. 61 kom ju kicken också på mopeder. Före detta var det ju tramper på dem. Så att säga, så där. Och ska man prata lite om bakgrunden på den här så köpte jag den här för ungefär 10 år sedan. Och jag hittade den här i ett garage. Jag ville inte köpa den. Sen gick det några år och då kom en äldre man och sa så här att nu ska min 16-åring få den här mopeden. Och då sa jag åt mig själv, det här ska ingen 16-åring ha för mopeden är i original. Så då köpte jag den, då var det affär på det. Hur kände du dig tvingad? Ja, jag kände mig tvingad. Och sen har jag bara gjort ordning den så att ja, han är original så att säga. Den här köpte jag för cirka 2 månader sedan. Jag träffade på 2 stycken som hade flyttat in till stan och så frågade de mig, ska du köpa mopeden som jag har? Ja, man är ju alltid intresserad. Och fick se den här kompakten och den är från 1981, 3-växlad, fotväxlad.
Och den är helt original. Det är ingen som har gjort om någonting på den. Sen tog hon fram papper på den här. Då visar det sig att den är såld 1981. Och det är jag som har sålt den 81. Och bara det var lite roligt. Sen när jag fick alla papper, då visade det sig att under hela 2000-talet har jag servat den här mopeden åt henne, för hon åkte till den här på jobbet. Och hon hade kvar alla servicepapper. Och det var min text på alla servicepapper också. Ja, vad kul! Du har ju servat den här då, omedvetet till dig själv. Kan man Ja, säga. precis. Det visste jag inte då naturligtvis. Det är jättekul. Ja, det är lite roligt. Och de har själva varit här och tittat på. Han var så nyfiken för att komma hit och titta. Hur ser han ut? Är han bärt? Går han bra? Och alltihopa det här. Så att, en Golden Champ fick jag tag i Sandviken. Och den var väl inte i det skicket som man är i nu. Utan jag fick plocka ner den helt och hållet. Jag lackerade om den. Och det är inte riktigt rätt guldfärg på. Men jag säger så här, det har jag sagt om många fordon. Det här är min Golden Champ som jag har gjort den till, så att säga. Och sen var motorn dålig. Då gjorde jag om den till en 4-växlad istället för 3-växlad. För alla detaljer man ska gå in på så sitter en kolv från Suzuki i. Det sitter elektronisk tändning i. Och det sitter helrunt V-parti i. Och efter det, jag kan tala om att han går bra. Och handbromsen är inte rätt heller. Den kommer från en skoter. Men det var lite roligt att man gjorde det, för då fick jag handreglage här uppe med knappar på, kunna sätta på lysa och alltihopa. Det är ju inte original på en Golden Champ. Ja, då kommer vi till Monark. Och den här fick jag tag i en by som heter Glanshammar. Han ringer till mig och sen säger han så här: du sa för ett antal år sedan, och det kan vara då 10 år sedan, att jag hade väl servat den här då, att om du ska sälja den här så vill jag köpa den. Och det här var inte jag riktigt med på just då att jag hade sagt det. Men jag åkte ut till den i alla fall och vi gjorde affär på det. Då var han inte i bra skick. Den var väldigt dålig. Så jag lackerade om ramen, jag lackerade om tank, kåpor. Jag ekrade om hjulen och satte i nya fälgar, nya ekrar. Renoverade motorn. Sen sitter det en framlampa på den här F50 som är gjort i gummi. Den finns inte att få tag i normalt och den var trasig. Men då fick jag tag i en kille som gjorde framlampan i 3D. Så han gjorde den här lampan åt mig. Det är en Cresa-moped, en från 1967, en 50 SS. Som jag köpte genom en kompis faktiskt. Också i dåligt skick. Den har jag lackerat om. Jag har kromat om alla, som tank, gaffelben, ekrar i nya fälgar, ekrar, renoverat motorn och gjort ordning på. Så nu, han är i nyskick helt enkelt. Och går väldigt bra. Det finns väl några detaljer att gaffelben har varit kromade eller ska vara kromade eller lackade en bit ner. Men jag vill inte lackera över krom. Det är en Husqvarna silverpil från 1957. Den här fick vi in på jobbet 1966. Gubben som hade den, han kom bara och lämnade in den. Han ville inte ha den helt enkelt. Han var skogsarbetare och bodde uppe i Kilsbergen i en koja. Och sen åkte han väl ner mot Örebro och körde kull. Och då ville han inte ha den mera. Då kom han in med, och där vart han stående. Vi visste ju inte om man skulle hämta den överhuvudtaget. Alltså. Så här har vi hållit på att frakta på den här fram och tillbaka, olika lagerutrymmen och överallt. Och sen här nu på 2000-talet så kom det en kompis till mig och sa det: ja, men varför gör du inte ordning på den och registrerar och tar in den i registret? Ja, det kan jag väl göra, tänkte jag. Och jag skickade in papper på den som han var då, i dåligt skick. Men det ville inte SMC då ta in den, utan du får göra ordning på den först. Och då var det samma visa. Riv ner, lackera om den, klä om dynan, köp nytt, fixa till det. Så att, då var den nästan i nyskick. Det är väl bara tanken som jag inte gillar, för det är inte rätt nyans på röda färgen. Ditt andra intresse? Ja, det är motorsågar.
Och det bara växer och växer. Det kommer fler och fler och folk hör av sig. Och jag har flera nu som jag ska åka hem till som har hört av sig. Och jag ska komma och titta på vad det är. Och hur det än är så måste man åka iväg och titta på. För det kan ju vara något som jag inte har så att säga. Det är sågar ifrån 50-talet som är ganska spännande. Och sen fortsätter det 50, 60, 70, 80. Ja, vi kan säga slutet av 80, där är det stopp. Hur många motorsågar har du? Det är en bit över, det som står här inne, är en bit över 250 sågar. Och vad vill du börja titta på då? Ja, där vi står, vi kan väl börja med den ryska. Det är ju väldigt originellt och jag fattar inte hur man kan såga med det överhuvudtaget. Alltså tar man den här ryska druspan som betyder vänligen, hur vänligt nu är. Det här är en gammal druspa och det här är en ny druspa. Det är ingen större skillnad, mer än i design lite grann, det är väl det. Du nu ska fälla med en såg, då vänder du hela den här apparaten runt så här. Här är greppet för att lossa det och då vrider du runt det. Och då kan du fälla så, för du får absolut inte luta för då stannar den. Det här är en dolmar. Det är också en sån här, inte förstår man riktigt på hur man kan såga med. Det är en elmotor, 3-fas med flatstiftskontakt. Om man nu ska ha el på en sån här så kan man ju bara använda den på typ sågverk som man får tag i ström. Och bara att hålla en sån här som ett styre och få det här och balans på det har jag aldrig förstått mig på riktigt. Men det låg väl något i det. Och satte man den på stocken bara så låg han väl kvar där till det gick igenom naturligtvis. Där har vi en Komet tillverkat upp i Stockholm. En dieselsåg. Oj då. Det var, kan man säga, Komet gick över och det vart Raket och sen vart det Jonsered. Och Jonsered har också en dieselsåg de första. Jag har inte hört så många som har sågat med dem men någon har väl gjort det en gång i tiden. Det fanns ju inget annat. Det var det här experimentet, vad ska vi ha, hur ska det fungera längre fram så att säga. Alla hade sina idéer om hur vi ska utveckla det här. Ja, man kan ju ta den här då, längst upp med vanligt fogsvansblad. Wrighten, som jag inte heller har förstått mig på hur man kan konstruera en hel motor med ett blad som går fram och tillbaka 70 mm. Och går det 70 mm fram och tillbaka så blir man ju inte av med spånet. Så han kommer ju aldrig igenom stocken för spånet ligger ju kvar in i träet hela tiden. Det vart ingen succé heller så att kunde man väl lura när han hade köpt en sån här. Trodde att det här skulle fungera. Och efter den så står det en finsk motorsåg. En Termit. De har också tillverkat sågar. Och sen har finnarna tillverkat en såg som heter Hurry. Det finns en modell till utav här som jag tyvärr inte har. Jag letar efter faktiskt men vi får väl se. Det kan väl komma det också. Och det som är lite roligt på sågar just under här början av 50 upp till 65 ungefär. Det är ju det, på den här hyllan, när det fanns någon dator utan alla trodde att så här ska det se ut. Cylindern ska stå rakt upp, han ska stå framåt, handtaget ska stå däråt. Och det kan man se på variationen här, hur man trodde att det, handtaget sitter här bak på den ena, där uppe sitter det där. Och den ena skulle ha en lång båge runt sig här. Det är lite roligt att se hela den här utvecklingen, hur det ändrar sig. De varvar ju inte mycket. Det är ju lågvarviga kan vi säga. Det är ju inte som idag 24 meter i sekunder så att säga. Det är en viss skillnad. Så att men man tror ju då att man kan trycka ner svärdet och då stannar han. Men det är så hög kubik i så han fortsätter bara. Den bara matar på så att säga. Så det måste finnas en kortslutningsknapp som man kan döda. Det är nog den tyngsta enmanssågen som finns. Och den kan man göra om till tvåman och har tvåmanssvärdet här så att en kan hålla ut i andra änden. Ska vi gå ut i skogen du på en gång? Vilket jävla blad.
Och där ligger länkarna på kedjan utanför svärdet. Normalt idag så ligger de inne i svärdet. Och det här är ungefär som norrmännen har Joby, de kör med det här. Här är sådana verktyg man använder till att nita ihop kedjor med. Och här är extra länkar till kedjorna som man hade med sig ut i skogen. Det var man tvungen att ha alltså. Så kommer vi till den här, en Danarm. Det är också en konstruktion och det kan man säga en vanlig 98 kubiks motorcykelmotor som man har sedan fått ihop till en såg. Och det där är ju början av 50-talet. Och så går vi till ytterligare lite bortåt och tittar vi på norska Joby. En så här. Och det är också en motorcykelmotor från början. Och det här väger bortåt över 20 kilo. Och det finns en som ser likadant, men då heter han inte Joby, så det är någon som har tillverkat det som har satt sitt eget namn på. De här är rätt vanliga att hitta med ramen, men i dåligt skick, oftast i dåligt skick. För de har ju legat i 70 år någonstans. Och så går man ytterligare litet bort här och har vi en Hornet, en kanadensisk såg. Och den sista jag fick här som kom i en släpkärra med som jag inte gjort ordningen. Det är lite roligt att han är som han är. Så ser man hur man får dem innan man tar tag i det och gör ordningen. Ja, vi kan ju titta på den här röda som står på balken här uppe. Mallen. Det är också en pjäs som är tung. Och det går ju åt 2 man. Det går ju åt även 2 man för att få ut den i skogen. Och sen skulle det där gå igång också sen. Vad sitter det för motor på sån där då? Det är en egetillverkad från USA. Fabriken hette Mall och där tillverkas det helt enkelt. Slutet av 40-talet. McCulloch har ju för mig lite egna idéer när det gäller, vi tar bara det här med starten. Man gjorde en start bak, man kan starta. Man hade start på vänster sida, det är ganska normalt. Man hade start på höger sida på dem. Man hade en start uppe på här också. Kan se det. Vi hade även elstart på dem. Jag har inte lyckats få tag i någon tyvärr, men det var ju ganska revolutionerande elstart på en såg. Det har väl kommit efteråt, men inte så tidigt som McCulloch kommit. Sen finns det ett annat märke också, om vi ska gå vidare med det. Det finns några amerikanska sågar som heter Homelite, som jag har på nedre hyllan här. Alltihopa. Men pratar vi startapparat där så sitter allt på vänster sida. En sak som de tog fram, men den är universal kan jag säga. Man tog fram en barkmaskin. Man kunde barka stockar med. Och det ser ut så där. Oj då, det ser tung ut. Ja, den är tung. Det var på 50-talet att stockarna skulle barkas. Och det finns ett märke till som har tagit fram en prototyp på barkmaskin. Och det är Partner. Tillverkas nere i Mölndal. Och det här är en barkmaskin. Sitter på en motorsåg som heter C6. Och det här är en prototyp. Och alla de här som kom ut till folk skulle bara lämnas tillbaka. Men hur det är så lyckas jag få tag i en som inte hade lämnat tillbaka. Så den kom aldrig i produktion. Har du provat? Nej, jag har inte provat. Men jag förstår att det inte fungerar. För att om man håller en såg där borta så tror jag han studsar på stocken. Du får ingen stabilitet dit. Jag menar, det kommer ju kvistar på stocken och då hoppar han över den och sen, ja, det blir inget bra. Man kan ju se lite grann vilken produktion som Partner har haft på de här 2 raderna. Man har ju tillverkat mycket sågar i Sverige. Och det är ju Partner och så har vi Jonsren ovanför och så har vi Husqvarna. Så vi har ju varit duktiga i Sverige och tillverka sågar. Sen har ju svenskarna tillverkat en såg till. Om du vill leta ytterligare ett svenskt märke. Det heter EIA. Edsbyns industriaktiebolag. Det här är någonting tror jag misslyckat. Kabelgrävare. Man sätter ner det här långa svärdet i backen och sen kan man lägga kabel sen.
Jag tror inte innerst inne att det här fungerar något bra så att säga. Däremot så fungerar den här maskinellt att köra med. Men jag tror ju att marken ramlar ihop så fort man hade fräser och där skulle man ner i en kabel. Det är ju inga vanliga sågtänder precis, det är en motorsåg. Och det är broms även det här. Men de går att fälla ner så att det bromsar och håller i. Så annars åker de bara framåt. För skulle det fungera då skulle de ju ha sålt massor av det. Men så är ju marknaden på mycket idag att är det någon som uppfinner någonting bra då hakar ju alla på och vill sälja det. Men på den här så vart det bara de här och ingen annan. Hörru, vilken rolig samling. Ja, det tackar jag för. Det har ju tagit några år faktiskt. Jag hade ju en del av det här på, om man nu ska säga en ort då, en bra bit härifrån, som heter Garphyttan på deras industri. Men det kom en ny vd där och då skulle allt bort. Och det här är några år sedan. Och då fick jag ta hem alltihopa det här. Och då var det en fundering, då måste jag göra någonting och då byggde jag det här huset så jag kan få in dem. Och då hade jag 150 stycken, där nu har jag ju några fler här så att säga, och lite till annat också dessutom. Så att. Men tar du emot vanliga besökare här också? Ja. Men hur ska vi göra då om man vill komma hit och titta? Ska man kontakta mig då kanske? Ja. Till att börja med? Börja med det. Ja. Så får du skapa en Facebookgrupp. Vet du. Ja, jag ska göra det. Ja. Det ska jag... Och vad ska den heta då? Ja, jag kommer inte med det nu. Nej. Det måste jag fundera på. Ska tittarna få hjälpa till och hitta på något bra namn? Ja. Kanske? Det går inte med motornörd för det är ju redan upptaget. Ja, men jag sa motorsågsmannen sa jag. Men ja, just det. Ja, vi får se. Kom med förslag tittare. Ja, det kan de göra. Helt klart. Jag skulle gärna vilja komma tillbaka när det är lite bättre väder och lite sol ute och sådär. Men jag skulle vilja att du startar upp någon sån här gammal maskin. Ja. Jag skulle vilja se om man kan såga någonting med de här grejerna. Ja. Vi gör det, bestämmer då, så ska vi dra igång på de här Družba, ryska, det måste vi göra. Och så vill jag ta de här jättebladet där, som är omöjligt att lyfta. Ja. Vi kan även prova den här jord- och fräsa kabel, vet du, så får vi prova den också. Vi kör en hel dag med prova grejer. Ja. Det låter jättebra. Men då får vi säga på återseende då. Tackar. Hej på det. Hej.